Hej, Patrik Rapp här från Sport Performance Center. Idag tänkte jag visa övningen Crossover Step. Den här gör jag med alla mina hockeyspelare och bandyspelare för att utveckla explosivitet och power. Crossover Step är alltså en perfekt övning för dig som vill utveckla start och stopp i skridskoåkning. Det funkar så att jag har en häck som jag ställer i bra höjd. När man blir bättre kan man såklart ha högre häck. Sen ställer man foten lite brett isär. Lägger vikten över det benet som är närmst häcken. Härifrån så börjar jag trycka den här foten ner i backen. Så att jag får iväg lite kraft. Och sen så fortsätter jag trycka den här benet i backen. Så att den kommer över häcken. Och så landar jag på exakt samma ställe. På exakt samma sätt på andra sidan häcken. Så kommer det se ut så här. Där. Och sen så har jag samma sak här. Jag har vikten lite över det inre benet. Power, eller trycker ifrån med den här foten. Trycker och så trycker jag. Så. Och jätteviktigt när jag kommer ner. Det är att jag trycker den här foten i backen. Så jag håller emot där. Jag vill inte komma. Att jag kommer över häcken. Och kommer över den här foten. Och faller över med höften. Utan jag vill ha ett tvärt stopp här. Och sen så fort som möjligt så ska jag trycka den här foten i backen. Sen den där foten i backen så att jag kommer över. Bam, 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 bam. Så alltså här. Vikten lite över främre benet. Trycker foten i backen. Trycker så att den kommer upp. Trycker den här så den kommer upp och så kommer jag över. Alltså crossover step. Perfekt för dig som håller på med någon form av skridskor, hockey, bandy eller liknande. Tänk på att ha en bra höjd på häcken så du verkligen kan trycka allt vad du har. Jag brukar någonstans mellan 6-10 repetitioner för att bibehålla power. Gillar den här övningen? Ge en jättegärna en tummen upp på YouTube. Då blir vi superglada. Kom ihåg att prenumerera på vår YouTube-kanal för det kommer fler såna här övningar inom kort.